Då, vad jag är ute efter då, det är ju givetvis att vi ska försöka göra någon slags orkester. Motorer, stereo, dörrar, lite olika saker. Signalhorn och sådär. Så ska vi ha några musiker som spelar trombon och trumpet. Lite trummor tror jag. Och sen är det ni som är väldigt centrala.